Folk säger att man borde organisera en kommitté för att hjälpa de hemlösa. Visst, en utmärkt idé. De rika borde överhuvudtaget hjälpa de hemlösa. Det är deras skyldighet. Och Bobben och lilla Fia sover. De sover som om ingenting har hänt. Men överallt ligger det folk. Vart man än går i huset fullt. Influensan går i stan också. Tänk om barnen blir smittade. Gud, jag är ju alldeles rufsig. Och de säger att jag har blivit tjock. Det är inte sant. Inte alls. Och Marcia, hon sover. Hon är trött, stackaren. Du understår dig inte att sitta i min närvaro. Res på dig. Ge dig iväg. Hon är inte hemma här. Hon är från landet. Hon borde åka tillbaka dit. Känner, vad är det för pjosk? I ett hem ska man inte ha snyltare. Jag vill ha ordning i huset. Stackars Olga. Du är trött. Vår rektor är trött. När min Sofie blir stor och ska börja gymnasiet kommer jag vara rädd för dig. Jo, du blir rektor. Det är redan bestämt. Förlåt. Förlåt, lilla Olga. Det var inte meningen att såra dig. Förlåt.